Hjärtligt välkomna till det sjunde avsnittet av Växjöpodden där moderater från Växjö sitter och samtalar om lite olika saker. Eh, idag så har jag det stora nöjet att ha vår egen riksdagsledamot Johan Hultberg med mig i studion. Välkommen. Tack snälla. Och jag tänkte att vi skulle snacka lite om livspusslet. Mm. Hur man får det hela att gå ihop. Jag har ju varit ute och pratat om det ganska många gånger. Men jag är ju knappast inte ensam med att kiva och att bli världsmästare på logistik för att få det här att gå ihop. Och Du Johan, du är ju mitt uppe i det hela. Mm. Så är det. Så jag håller väl på att lära mig just nu. Jag har haft förmånen att vara föräldraledig nu precis ett halvår och haft en fantastisk tid hemma med min son och nu precis återkommit i, i tjänst så att säga i riksdagen och redan fått uh, smaka på hur, hur det är att uh, försöka få ihop vardagspusslet med en son som får vara hemma från förskolan min första arbetsdag och sådär. Så, där. så att nu, nu sätts vi på prov. Det har varit relativt enkelt ändå under den tiden som antingen min fru eller jag har varit föräldralediga. Men nu ska vi försöka få det att och, och gå ihop med mitt uppdrag som är väldigt speciellt och som innebär mycket tid borta. Och med min frus arbete och studier. Mm. Du, för de som inte vet om det, Johan, mm. berätta lite. Vem är du och hur länge har du suttit i riksdagen? Och hur, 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 hur har det varit? Johan Hultberg jag och bor här i Växjö på Teleborg tillsammans med min fru och vi har då tillsammans en son på ett och ett halvt år. Jag har jobbat i riksdagen sedan 2010 och i miljö och jordbruksutskottet och nu i EU-nämnden. Så miljöpolitik är det som jag främst jobbar med. Ja. Mm. Och vi har ju faktiskt med oss din lille kille här i studion mm. idag. för det, ja det passar väl ganska bra egentligen. Vi ska prata om livspusslet. Och vi har planerat den här intervjun länge. och Dagen till läraren så är den lille killen lite sjuk. Ja, det är ju så. Jag har precis varit föräldraledig nu ett halvår. och Innan dess var min fru föräldraledig. Under den tiden så, så gick ju livspusslet relativt enkelt att få ihop. Men, men min första arbetsdag så vabbade jag för att lillkillen var, var sjuk och eh, nu har det fortsatt så med, med sjukdom både för min del och för, för honoms del. Och det, då blir det verkligen ett pusslande för att jag har ett speciellt uppdrag som innebär att jag är borta mycket och eh, sen så ska det gå ihop med att min fru har ett arbete och att hon studerar och har obligatoriska föreläsningar och annat så att mm. det, det är ett pussel verkligen och nu får vi se hur det, hur det ska gå och hur man ska få det att gå ihop. Det blir... En utmaning jag har redan fått känna på. Mm. Men du, kan du inte berätta lite, hur ser en vecka ut för en riksdagsledamot? Alltså, vad, vad gör ni egentligen? Mm. Alltså, jag brukar många gånger säga att vara riksdagsledamot är lite grann som att vara egenföretagare i politik. Man har ett grunduppdrag och vissa och så som är bestämda och som är ålagda alla riksdagsledamöter och sen en del arbetsuppgifter och så som ja, i någon mening man har blivit ålagd av sitt parti. Så i min del så jobbar jag i miljö och och EU-nämnden och är miljöpolitiskt talesperson för partiet. Så utifrån det så har jag ju ja, en, en arbetsbeskrivning som är hyggligt klar. Men sen är det ju väldigt mycket upp till mig som enskild ledamot att lägga upp ambitionsnivån och, och bestämma själv vilka frågor jag hugger tag i. Hur mycket och, är du i Stockholm? Då? Mer och mer är ju, är ju svaret på den frågan. För att det är ju tyvärr så kan jag väl säga då apropå livspusslet att ju Mer man blir engagerad i olika processer, ju i någon mening högre upp man lyckas komma i den interna hierarkin i sitt parti, och, och så ju mer förväntas det av en att man är i Stockholm för att vara med på olika möten. Och nu när vi tyvärr då, är i opposition så är ju en av mina viktiga arbetsgifter att jaga regeringen, att kritisera regeringen och, och helt enkelt granska regeringens politik. Och det innebär att jag skriver mycket interpellationer, att jag ställer frågor till regeringsministrar ministrar. Och det är ofta så att de debatterna om de här interpellationerna de här frågorna som jag har ställt ligger på fredagar till exempel. så Tidigare förra mandatperioden då var jag ofta i Stockholm tisdag till torsdag. Den här mandatperioden så är det väldigt många veckor som det är tisdag till fredag. Mm. för Jag sitter också i EU-nämnden och EU-nämndens möten är i regel på fredagar. så att det blir mer och mer Stockholm. och mm. ja, Det tar ändå några timmar mellan Växjö och Stockholm. och så, så att där, Det är krävande. Och vardagen kräver också att min fru tar ett väldigt stort ansvar. Om det är så till exempel att vår son skulle bli sjuk och behöva hämtas från förskolan. Och mm. Det där sliter man ju med naturligtvis. Mm. Det innebär också att mitt uppdrag och i riksdagen förutsätter ju liksom att hela familjen är med på det och ställer upp på det. Helt klart eh, två intressen som står mot varandra här. För i samtidigt då som man vill göra karriär, lyckas och givetvis leverera på de uppgifter man har fått av partiet så har man samtidigt sina skyldigheter gentemot sin familj och sina barn som man måste leverera mot också. Mm. Det måste vara väldigt tufft. Ja, jag tror att eh, den bördan som är tyngst att bära är väl det dåliga mm. samvetet. Eh, och det, det gnager ju många gånger. Antingen som du säger då för att man känner sig otillräcklig på hemmaplan, att man inte tillbringar tillräckligt mycket tid med sin familj, att man inte eh, gör allt det som man skulle vilja på hemmaplan. Eh, eller då åt sitt parti, att man borde varit med på någon debatt i Umeå eller representerat eh, partiet eh, i något sammanhang eller skrivit en artikel till eller vad det nu kan tänkas vara. Och samtidigt är det ju så, det är ingenting som är unikt för oss som är i politiken och försöker få livet att gå ihop där som småbarnsföräldrar utan det är ju någonting som jag gissar att nästan alla föräldrar sliter med. Så ja, Jag försöker många gånger ändå se alla fördelar och så som jag som riksdagsledamot har. Riksdagen gör ändå sitt yttersta för att jag som ledamot ska kunna fungera trots att jag inte bor i Stockholm och trots att jag har små barn. Um, och jag för också, försöker också se att de dagarna jag inte måste vara i Stockholm, de äger jag rätt mycket själv. Då, då är jag som sagt min, min egenföretagare i politik och, och kan lägga upp dagarna rätt så mycket enligt eget huvud. Och det är ju ändå en frihet som man kanske inte har då om man har ett mer traditionellt eh, 8-5-arbete. Så att Det finns ändå både för och nackdelar med det uppdrag och det arbete som jag har. Mm, och så får barnen vänja sig vid att eh, ibland följa med på mm. möten som det här. Ja, Andra ja. möten också. Men eh, De ju blir, de blir de, de, de med i det här. För detta är ju att vara engagerad i politiken. Mm. Det är ju väldigt mycket eh, en livsstil. Så mm. är det ju. Vi delar ju på något vis både hobby, kallet och liksom mm. även ett jobb och ett uppdrag. Ja. Mm. ja, men så är det verkligen. Och det gör ju också att det blir så extremt gränslöst och det är så svårt att sätta gränser. Mm. För det är som sagt både ett jobb men det är också en, en stora intresse, fritidsengagemang eh, och liksom passion om någon mening. Eh, och det har jag känt under min föräldraledighet att ja, men, engagemanget tar ju inte paus bara för att man är hemma utan man vill ju fortsatt vara engagerad och, och vara med och bidra. Och, Väldigt mycket av det som händer inom politiken, inom ens eget parti, det är ju på vardagskvällar och, och helger. Mm. För att de allra flesta som engagerar i politiken har ju inte den förmånen som du och jag har, Anna. Nej, att ta detta som ett arbete mm. och få betalt för att göra det vi liksom älskar och brinner för. Utan de flesta gör ju detta på sin, på sin fritid. Mm. Och därför är ju väldigt mycket av mötena med ens medlemmar och så på kvällar och helger. Så den här veckan så har jag varit inbokad måndag kväll, tisdag kväll, onsdag kväll, torsdag kväll. Och det där är ju såklart en utmaning. Men då gäller det att man försöker hitta tid, kanske då en förmiddag istället, att mm. vara med sin, sin son och, och och sen någon gång däremellan brukar vi se vår, vår, våra respektive också. Det kan mm. också vara ganska trevligt. Mm. Men det är Skype att, inte minst det är bra. Ja, men precis. Ja. men det, egentligen är det väl kanske, man finner ju ofta tid för barnen, mm. men det kanske är egentligen är sin respektive som man ibland eh, försakar och som eh, ibland får stå tillbaka. Ja, mm. ja men så är det ju. Mm. Men du Johan, du, du är ju inte bara... Nu, nu har du blivit pappa och du mm. är mitt uppe i det livspusslet. Mm. Men det finns ju lite andra livspussel. Alltså, förutom att du är otroligt engagerad och ambitiös inom politiken eh, så är det något annat som jag alltid varit så väldigt imponerad över när det gäller så är det ju ditt eh, fantastiska engagemang för idrotten. Ja. Du springer ju inte både, bara på idrott, eh, för det gör du ju. Mm. Eh, utan du springer också bokstavligen, du åker längdåkning och och du, ja gud vet vad. Mm. Men hur går det här ihop då? Berätta, har du fått den här liksom David Lindgren-pappakroppen? <laughs> eller liksom, kan du hålla dig i trim fortfarande? <laughs> ja, alltså, det är inte så att jag ser att jag har en alternativ karriär som, som, som fotomodell direkt, eller fitnessmodell. <laughs> ja, Elitidrottare men men, men, men... kan man nästan tro ibland. <laughs> Nej, det är väl en, en överdrift. Men, men träning och idrott är en jätteviktig del av mitt liv. Och för ett par år sedan också så fick jag diagnosen att jag hade typ 1-diabetes. Mm. och sen dess har det blivit ännu viktigare för mig att träna att ta hand om mig själv för att helt enkelt jag ska ha kontroll på mitt blodsocker och för att jag ska må bra. och Jag har också alltid känt väldigt tydligt att för att jag ska orka med och ha det här höga tempot som jag har, för att jag ska orka hålla uppe, engagemanget och liksom gnistan så, så måste jag träna. Mm. Så ibland får jag frågan, hur hinner du träna? Jag tycker den frågan är helt felställd. Mm. Hur hinner man inte träna? Ah, för man, yeah. om man inte tränar då sover man sämre, man mm. har sämre koncentrationsförmåga, mm. man har svårare att koncentrera sig och så vidare. och så vidare. Så att, ja, det där är lätt att säga, även mm. för mig är det svårt i praktiken ibland när, när liksom mötesförfrågningar pocka på att, att få till de där träningspassen. Men det är så jag försöker tänka. Mm. Att eh, en timme i, i löpspåret ger mig liksom ändå två timmars extra koncentration och ork i någon mening. Det är ju, jag, jag tänker att jag kanske borde börja tänka som du. Jag tror det mm. skulle vara väldigt bra för mig. Ja. Men man ser ju också att under pappaledigheten nu så har ju lillkillen fått vara med en hel del i ja. löpspåret. Mm. I ur och skur mm. och... Ja. Här där på även på det viset. Det är inte bara vanan att sitta stilla på ett möte och koncentrera sig som, som sonen får lära sig. Utan även hur det är att vara ute i ösregn och snö. Ja, fast han har det ju fantastiskt bra. Nerbäddad i en löpvagn, i en sovpåse med filtar. Alltså han sover ju som allra bäst när han får vara i en vagn eller i en pulka och dras i, i skidspåret. Mm. Då trivs ju han superbra och, och sover bäst i, ute i friska luften. Så att, ja... Men visst, vi är ju släkt. Det är väl så. Vi trivs väl att vara ute och vara i rörelse. Men, men du Johan, vad skulle då din rekommendation, vi är ju i nominerings och nu, vi, mm. eh, vi vill ju verkligen, verkligen ha eh, både fler medlemmar men även fler aktiva på våra listor i Moderaterna, vi letar ju allt efter folk. Mm. Eh, vad, vad skulle rekommendationen vara då? Vad, vad har du för signaler att säga till småbarnsföräldrarna som kanske står där, väldigt intresserade av politik, känner att det kanske ändå inte räcker riktigt till? Vad, vad skulle du vilja säga? Ja, alltså det är verkligen inte lätt. Men vad jag tror är väl att vi som parti och alla politiska församlingar oavsett om det är liksom fullmäktige och här i Växjö eller om det är regionen eller om det är riksdagen måste ju ändå förstå att vill man inte att alla representanter ska vara i ett senare skede i livet, att man har vuxna barn eller att man bara ska ha representanter som är unga och som, som inte har familj att tänka på. Då måste man försöka ändå se över arbetsformer, hur mötestider ligger och så. Så att, så att det går att förena med ett familjeliv. Eh, och sen så tror jag också att vi i politiken måste bli bättre att möjliggöra att, för människor att gå in och ut i politiken. Att just nu så, så kanske det inte går och så får man ta ett kliv ut och så får man komma igen. Det är ju naturligtvis svårare om man har ett riksdagsuppdrag. Men, men om man är engagerad i en nämnd eller vad det nu kan tänkas vara. Um, men jag tror att det är viktigt att man, när man ställer upp och kandiderar, att man har en bra diskussion då med, med sitt parti. Om, vad man klarar av, vad man mäktar med så att det är på förhand i alla fall öppet med vad, liksom, vad gränserna går och vad man kan förvänta och vad man kan kräva av en, av en enskild ledamot i en nämnd eller vad det nu är. Mm. Men det är ja. Jag har inget jättebra svar, alltså, för det är, det är svårt detta. Men jag tror att det är viktigt att man är ärlig med sin mm. ambitionsnivå mm. och sen ärlig med liksom vad, vad man känner att man räcker till. Och Sen mm. så är ju ändå min upplevelse att vi har ju väldigt stor förståelse. Ja. Och jag menar, mina barn har ju som sagt varit med väldigt mycket i politiken. Mm. Under tiden som förbundsordförande så har de varit med här på mm. de mötena och när jag... Ja, igår släppte de vara med på årsmötet <laughs> i Alvesta när jag skulle tala mm. Men då fick de istället vara inne hos Pernilla Tornéus som hade partistyrelsemöte hemma, eh, eller inte partistyrelsemöte men uh, styrelsemöte i, i partiföreningen. Mm. Eh, så då fick hon vara med där och träffa de moderaterna. Mm. Eh, så jag menar, det, vi är ju ändå lite som en ganska stor familj här som har rätt stor förståelse och mm. där vi är i olika skede av livet men där vi också kan hjälpa till och stötta. Så det handlar väl också om vilka krav man sätter på sig själv. Jo men så är det ju. Mm. Och Det gäller att sätta en sund kultur. Mm. Jag upplever ju att här i Växjö i vårt parti så, så är det en rätt så sund kultur. Det, det är accepterat att man inte kan varje kväll tacka ja till partiarrangemang om man är småbarnsförälder. Eller, ja, man kan ju andra skäl för den delen också. Mm. Och du Anna är naturligtvis en viktig förebild i detta också. Att du, Sen, sen du engagerade i kommunpolitiken har varit småbarnsmamma och eh, har tagit på det ännu tuffare uppdrag och krävande uppdrag med att vara länsförbundsordförande, nu KS-ordförande i Växjö och dessutom sitta i Moderaternas partistyrelse och förena det med familjeliv. Så det, det hoppas och tror jag liksom får fler att, att se att det går och att det är accepterat att man faktiskt ibland måste säga nej eh, eller att man ibland då måste ta med sig barnen för att, för att få det att funka helt enkelt. Så mm. att, Det är ju ändå jätteviktigt. Eh, och Sen så tror jag det är viktigt att, både, att man säger ibland att ibland går det inte ihop. Mm. Det kör ihop sig. Mm. Det skiter sig. Men jag tror att det är också väldigt bra. För jag menar, mm. detta ger ju oss på något vis. Alltså jag känner att jag ändå har en ganska bra jag har bra koll på hur det är att vara småbarnsförälder i Växjö. Mm. Jag vet vad som funkar och jag vet vad som inte funkar. Mm. Och Jag tänker att detta är oerhört viktigt att även ha representanter i riksdagen som förstår hur det är att liksom, få livspusslet att gå ihop. Eh, för att få så bra beslut som möjligt. Eh, så, så jag hoppas eh, verkligen att det ska vara möjligt även fortsatt liksom, att kunna sitta i riksdagen och vara småbarnsförälder. Mm. För det är ju Väldigt viktigt med den representativiteten. Mm. Mm. Men det är klart, vi får nog fortsätta. Livspusslet kommer nog inte lösa sig för vare sig för dig eller för mig. Utan vi kommer, och du Johan som är nu i inledningsskedet, mm. du kommer bli så bra på logistik. Mm. Um, så det är nästan så att vi sen kan starta upp företag och börja liksom, uh, planera på riktigt här nu och bli riktigt bra på att lina på processen. Men Johan, tack så hemskt mycket. Och tack så mycket lillkillen. Du har skött det exemplariskt under den här intervjun. Um, det här kommer gå bra för dig på mötena i framtiden. Ja. Mm. Tack och gud för ja. iPads. Det är, <laughs> är väl ändå liksom det vi får avslöja för lyssnarna, att ha räddat den här intervjun. Ja. Mm. Ipads och clementin. Ja. Det är en lycka. Så är det. Bra, tack så mycket. Tack. Mm. Hej, Sofia Stynsberg här. Följ oss på Moderaternas hemsida, Moderaterna i Växjö, men även Facebook, Instagram och Twitter. Nu ja, har vi hört Anna och Johan prata om hur det är att vara riksdagsledamot, livet i politiken och om livspusslet. Och när Johan skulle bli föräldraledig så kom frågan till mig eftersom jag kom trea i riksdagsvalet om jag ville ersätta honom om jag kunde det. Och I Växjö vann vi ju valet och jag fick ett ett för mig viktigt ansvar i att bli ordförande i nämnden för arbete och välfärd och satte tidigt igång en offensiv reformagenda på, på det arbetsmarknadspolitiska området inte minst. Så att när jag fick den frågan så kände jag ganska så snabbt att, att det var inte det som jag kände att jag ville göra utan jag ville prioritera mitt uppdrag i Växjö och på det sättet också visa växjöborna att, att det uppdraget som jag nu har fått det är det som jag också vill ägna mig åt. Men istället så fick Johan den för mig bästa tänkbara ersättaren i riksdagen i form av Roland Gust B som är en av våra, våra ledande företrädare i regionen. Och nu har jag Roland här med mig och ser fram emot att prata med, med dig Roland om hur du har haft under dina sex månader i riksdagen. Så vi kan väl börja där. Hur har det varit? Jo tack, det har varit väldigt bra och jag är väldigt glad att den här långa kedjan av händelser ledde till att jag fick chansen att komma in i riksdagen under ett halvår. Riksdagsarbetet är ju den enda nivån jag inte har varit på. Jag har varit i kommunen och jag har varit i regionen. Även varit i Stockholms kommun och nu fick jag prova på riksdagsarbetet. Och det skiljer sig ju väldigt mycket till sin karaktär ifrån hur det är att jobba lokalt och regionalt. Ja, men för visst är det så att man, man arbetar lite mer kanske specifikt med några frågor och man är inte på samma sätt i det exekutiva som man är i kommunerna och regionen. Eller vad skulle du säga är de stora skillnaderna? Så är det. Det, det är exekutiva, man, man ser inte vad som händer med de beslut man tar förrän efter ganska lång tid. Däremot så, och sen så är man både väldigt specialiserad jag satt i miljö och jordbruksutskottet och gick in på djupet i klimatfrågor, miljöfrågor, allt ifrån jakt, jakt och utfodring av vilt till eh, utsläppskvoter för olika länder. Ganska djupa och tekniskt avancerade frågor. Men också så finns det en del av riksdagsuppdraget som är att hålla sig allmänt orienterad om vad som händer i landet och i länet och att vara med som en beslutsfattare i kammaren i alla de stora frågorna. Just vad skulle du säga har varit den tuffaste politiska frågan som, du, som ni har brottats med under den tiden som du har varit i riksdagen? Jag vet ju att flera av dina kollegor som du har haft i utskottet, inte minst en god vän till mig som heter Jesper som sitter i miljö och jordbruksutskottet också för Moderaterna, har ju berömt ditt deltagande i Moderaternas arbete i utskottet. Det är väldigt roligt att höra såklart för, för oss som är kvar här hemma att vi har skickat upp en, en ersättare som bidrar, bidrar starkt i men vilken fråga skulle du säga har varit den, den tuffaste? Eh, Eller svåraste, det behöver inte ha varit en tuff fråga, sådär, men liksom den klurigaste frågan som ni har brottats med? Ja, det är väl egentligen två frågor som har varit kluriga. Det, det, det ena gäller just eh, utsläppsrätter och, och eh, ja, fiskefrågor, alltså sådant som avgörs på ännu högre nivå, det vill säga EU-nivå. Eh, där är ju utskottet ett bollplank för regeringen. Så att vi har haft in eh, både miljöminister och, och eh, lantbruksminister. Eh, in, in, och där de diskuterar hur regeringen ska ställa sig till olika frågor. En fråga som var... Lite svår var också utfodringen av vilt. Där vi vet att det finns eh, både lantbrukare och jägare som har så att säga, olika åsikter. Många lantbrukare är ju också jägare. Och, eh, där, därför så var det en svår fråga att landa på. Vad man ska tillåta och vilken makt som staten ska ha att förhindra utfodring av vilt. Vad skulle du säga är, är baksidan då av att vara riksdagsledamot? Om en fördel som jag upplever från dig är att man får möjligheten att jobba nära vissa frågor och man får samtidigt en bra överblick över det politiska läget och de politiska utmaningarna. Men vad skulle du säga är, är kanske baksidan istället? Baksidan är ju att man är en ganska liten kugge i ett stort maskineri. Eh, som nämndsordförande eller som jag är viceordförande i hälso och sjukvården så har man ju större inflytande på frågorna än vad man har när man är en i en stor riksdagsgrupp och en utav 349 riksdagsledamöter. Man är också längre ifrån eh, verksamheten, man ser inte resultatet av, av det man tar beslut om. Nej, en av de sakerna som jag har upplevt under den här tiden som skärmen liksom med, med det kommunala är ju just att, att man kan se beslutet verkställas nästan dagen därpå. Så det förstår jag att det kanske känns nu som en, som en fördel i det att komma tillbaka till regionen för din del och komma ner i det, det, det kanske lite mer handfasta arbetet som det blir. Sex månader i riksdagen, vad skulle du säga är avtrycket som du har lämnat där och det har lämnat hos dig? Mitt avtryck är nog att jag har ställt ett antal frågor till statsråd i kammaren för att försöka trycka på. Det har gällt eh, både sådana frågor som jag har sysslat med på hemmaplan, eh, hälso och sjukvården, men också miljöfrågor, till exempel att ta upp den småskaliga vattenkraften som ju är viktig för Kronobergs län och, och hur svårt markägarna har i de frågorna. Mm. Eh, när det gäller intrycket på mig så är det väl att jag har fått en större förståelse för hur lagstiftningsarbete och, och makten fungerar i Stockholm både i förhållande till regering och i förhållande till EU. Och Det är en bra lärdom som man kan ha med sig även när man är på hemmaplan. Just det. Härligt, det känns verkligen som att vi har fått en företrädare för, för, för länet i riksdagen också under de här sex månaderna. Det är väldigt bra. Eh, nu kommer du tillbaka och eh, ska fortsätta företräda länet fast på hemmaplan i regionen. Eh, och vad är det då för uppdrag som du kommer tillbaka till Roland för, för de som inte känner till vad du sysslar med om, om dagarna? I Region Kronoberg då alltså? Ja, mitt tyngsta uppdrag är ju som vice ordförande i hälso och sjukvårdsnämnden. Och Sjukvårdsfrågorna är ju stora och viktiga och det som har hänt sedan jag försvann, det är inte därför att jag försvann, men det som har hänt under den tiden är att köerna har växt väldigt mycket till olika delar av sjukvården. Till operationer, till BUP till exempel. Och De köerna det är någonting som vi absolut måste börja ta itu med. Jag förstod att man bedömer att en del av det kan ha att göra med att regeringen har avskaffat den här kömiljarden. Och att, att nu finns det mindre drivkrafter för, för, för regioner och landsting att också se till att korta köerna. Och det känns verkligen bra för oss som kanske inte är mitt i regionpolitiken men som ändå av olika skäl är i, vill ha en bra vård. Att du och de andra i Moderaterna och Alliansen i regionen verkligen har tagit frågan om köerna på allvar. Vad är det nu som ni ser behöver göras för att vi ska få ner köerna? Ja, vi har ju bland annat ett förslag om att införa ett, ett eget lokalt eller regionalt kömiljardsystem. Fast det blir Just inte en miljard då det, med en köbomhus, Men ett incitament för, för verksamheten att försöka korta köerna. Mm. Sedan så gäller det ju att vi eh, använda kompetensen rätt. Vi har fler läkare och fler sjuksköterskor i Sverige än vad vi någonsin har haft och ändå så räcker de inte till. Och det beror nog mycket på att man, man gör fel saker. Mm. Ett förslag som vi kommer med här nu är att vi Kronobergarna ska, eh, Kronobergerna ska eh, lättare kunna besöka en vårdcentral via en app till exempel. Mm. Och det avlastar och det. ju vår egen verksamhet men det blir också lättare för, för patienten att få kontakt med, sin, med en läkare när det är enkla bekymmer. Det låter väldigt smart. Eh, regionen har ju ansvar för sjukvården då, där, där du särskilt har, har ett stort och tungt ansvar för, för, för vår del. Men också ansvar för till exempel infrastrukturfrågor och för regional tillväxt och utveckling. Och där blir ju regionen viktig för att sätta fokus på hur Kronoberg ska växa. Nu är vi mitt i den här frågan om en batterifabrik. Ska det komma till oss 2000 nya jobb kanske rakt in i länet? På vilket sätt upplever du att regionen skulle kunna bidra mer till att ta sin uppgift så att säga som, som tillväxtmotor? Alltså infrastruktur för att underlätta arbetspendling, är regional utveckling och så vidare? Regionen har ju några ganska tydliga ansvarsdelar i det här. Bland annat så är det vi som ansvar för kollektivtrafiken. Och det är klart att om det kommer en batterifabrik eh, som ska sysselsätta 3 000 människor i, i, i Kronoberg så måste man ha goda kommunikationer dit. Både eh, att det finns vägar men också att det finns bussar som går dit så att man, de som arbetar där kan ta sig. En annan viktig fråga är att det finns rätt kompetenta, kompetenta människor att anställa. Och där har vi exempelvis ett ansvar för yrkeshögskoleverksamhet att, att samordna så att rätt utbildningar finns i länet. Ja, vi jobbar ju en del tillsammans, regionen och Växjö kommun, inte minst för just detta med vuxenutbildning. Och det är precis som du säger prioriterat att vi kan försöka få till stånd en en, en bättre kompetensförsörjning i länet. Vi ser att det är många arbetsgivare som gapar efter arbetskraft. Och vi hoppas ju nu att vår nya vuxenutbildning, då, till exempel Växjö vuxenutbildning, ska kunna bidra till just att underlätta kompetensförsörjningen och ser ju också gärna att fler kommuner kan ingå i den och, och kan, kan både auktorisera sig som, som utbildare, men också att deras elever borde kunna läsa i vår eh, resultatstyrda utbildning. Då. Så det är kanske en möjlighet för regionen att jobba för. Ja, det, det tror jag absolut. Och Växjö har ju verkligen gett ett gott rykte om sig som även hörs i korridorerna i riksdagen när det gäller arbetet med, med att sysselsätta nyanlända till exempel. Och Växjölöftet har jag hört nämnas flera gånger i Stockholm. Och jag har hört att det till är på gång att spridas i landet. Ja, det är det faktiskt. Det är väldigt roligt. Jag har gjort en, en, en rad presentationer i olika kommuner, ett 20-tal kommuner med besök. Och dessutom är det många kommuner som har kommit hit och träffat anställda på förvaltningen och fått dragningar om vad det är vi gör inom ramen för Växjölöftet. Och och I förrgår kom faktiskt den första konkreta så att säga, efterföljaren till Växjölöftet när Moderaterna i Linköping släppte Linköpingslöftet som i grunden då bygger på våra erfarenheter och erfarenheter som, som vi har försökt att sprida. Jag var i Linköping för, för två, tre veckor sedan och presenterade vårt arbete som en del i deras då redan pågående utvecklingsarbete. Och det känns verkligen som att det är positivt att fler delar av landet knyter ihop så att säga, arbetslinjen och tydliga krav med också rätt stöd till rätt individer. Och på samma sätt då eh, få, få med näringslivet i detta. För det är ju grunden i Växjölöftet. Att det är det offentliga med kommun och arbetsmedling. Att det är näringslivet, arbetsplatserna och att det är då i vårt fall växjöborna som sluter ett trepartslöfte för fler i arbete. Så att det är roligt. Eh, på vårt Sverigemöte som vi har om ett par veckor så ska vi också prata lite Växjölöfte. Så att, eh, det är verkligen på frammarsch och jag tror att det är det som behövs nu. Det går lite tufft för Moderaterna som vi vet. Och, vi har, vi har ett ansvar för att eh, orka med att svara på svåra vardagsutmaningar med nya reformer som, som kan möta dem. Så att, eh, det känns bra, tycker jag. Ja, det är verkligen så att i Växjö så, så går man inte i gamla spår, utan man prövar nya saker hela tiden. Och en sak som, som du bland annat ligger bakom, det är ju det här med etableringslån. Mm. Och Det har väckts en del kritik. Kan du försöka reda ut vad, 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 är, vad, vad är etableringslånet och vad, vad, vad är det man kritiserar? Etableringslån det är helt enkelt en, en konstruktion för vad som då lite mer, eh, lite mer... Ska man säga, formellt kallas för ekonomiskt bistånd med återkrav eller förskott på förmån. Det bygger helt enkelt på det att, att, att man får försörjningsstöd, alltså socialbidrag som det har kallats tidigare. Men man ska sen betala tillbaka det när man får en inkomst som man, när man söker bidraget, redan vet att man kommer få. Och Det är det som är grunden för detta. då Att, att i det så kallade glappet, som är en tid som kan uppstå, Ofta bara någon månad mellan att man har fått sin ersättning som nyanländ från Migrationsverket och att man ska få sin ersättning från Arbetsförmedlingen eller från Försäkringskassan då som heter etableringsersättning. Så uppstår en tid där man inte har någon statlig ersättning och det beror på att staten är långsam och dålig på att samordna sig. Där man istället då söker bidrag av kommunerna. Och detta, Eftersom det är ganska många personer som omfattas av det här så blir det ganska stora kostnader som kommunerna egentligen inte är tänkta att ha. Och Då har vi då sagt i Växjö att då testar vi testar de här etableringslånen som bygger på att man då istället får sitt försörjningsstöd men under den perioden på två år som man sedan är i etableringen så har man en individanpassad återbetalningsplan som gör att man, man helt enkelt fortfarande har tillräckligt med pengar men att man betalar av kanske någon hundring i månaden. Och man ska då komma ihåg att etableringsersättningen är ju flera tusen kronor högre för ett vanligt hushåll än vad försörjningsstödet är. Och Försörjningsstödet förväntar vi oss att alla andra Växjöbor ska klara sig på som, som är i behov av bidrag. Så att därför tycker jag inte att det här är något konstigt. Men kritiken grundas sig då att man tycker att man gör det svårare för de nyanlända är att, att få pengar i plånboken. Helt enkelt. Och vi menar att det är viktigt att möta med tydliga krav och förväntningar och strama bidragssystem för att integrationen ska funka. Det låter ju rimligt att man inte ska få ersättning två gånger därför att staten är långsam på att göra sin utbetalning. Så att det, det, det borde kunna klara sig igenom en, en, en rättslig prövning. Jag har förstått att det är JO-anmält nu det här. Med. Ja, precis. Och Växjö kommer givetvis följa den, den rättsliga, de rättsliga besluten men samtidigt så förutsätter vi att, att rättstillämpningen inte ska hindra oss från att göra lokala reformer för integration och blir det så då får riksdagsledamöterna ta ansvar för att lagen ändras så att vi kan genomföra de här viktiga lokala reformerna. Nu kan vi tyvärr inte ge det uppdraget till dig längre just, eh, men, men, men eh, Johan och Katarina får ta det med sig och övriga riksdagsledamöter i så fall. En annan sak som Växjö har faktiskt varit väldigt föregångare i det är ju att stötta sociala företag. Macken känner vi många till. Det finns MKE och det finns SIP som har på olika sätt haft stöd av Växjö kommun. Och nu läste jag nyligen en, en, en debattartikel där de sociala företagen var oroliga över, över hur de ska påverkas när det gäller Växjölöftet. Kan du försöka reda ut vad det handlar om? Ja, det handlar om att vi inför vad som kallas för Växjölöftets sysselsättning. Det är då så att en rad av de Växjöborna som har psykisk funktionsvariation av något slag har beslut om sysselsättning. Alltså att man, man, man har en, en insats varje dag eller vissa dagar eller ja, en viss tid i veckan. Där man ska vara så nära arbetsmarknaden som möjligt för att man successivt ska kunna komma ut i ett, i ett jobb och på den reguljära arbetsmarknaden. Tidigare så har detta gjorts av två stycken, kommunen och Atrium. Det som vi nu gör är att vi öppnar upp den här sysselsättningsinsatsen så att alla som tror att de kan erbjuda meningsfull sysselsättning med hög kvalitet för den här målgruppen får möjligheten att göra det. Och vi kallar det då också, precis som vuxenutbildningen, en auktorisationsmodell. Alltså man ansöker och om man når upp till kraven så får man erbjuda. Och Sen väljer de som ska delta i sysselsättningen vem de vill vara hos. Fördelen med detta är att det kan då bli till exempel två, tre platser eller en plats hos någon istället för som nu, två stycken stora anordnare med 50 platser vardera. Och det tror vi är en styrka som möjliggör mer individanpassning och en annan kvalitet och mer anpassning efter olika, efter olika behov. Problemet här nu då som de sociala företagen upplever det är att vi inte har anpassat den här modellen så att den bara ska gälla, eller rättare sagt begränsa den här modellen så att den bara gäller sociala företag. Och Det var precis det som var syftet. Vi tror att det ska gälla alla som vill erbjuda sysselsättning oavsett om man är, eh, om man är Ica, eller man är Svenska kyrkan eller man är, man är ett socialt företag. Så tror vi att man kan nå upp till de här kraven och erbjuda sysselsättning till den här målgruppen. Och det viktiga är inte vem som utför det, utan att växjöbor med psykisk funktionsvariation får en meningsfull sysselsättning som tar dem närmare jobb. Eh, det gillar inte de sociala företagen, eh, eller det ska jag inte säga, många sociala företag gillar detta. Men några stycken sociala företag menar att vi eh, inte ger dem den förtur som de upplever sig förtjäna. Och det är en diskussion vi får fortsätta ha med dem. Jag menar att det viktigaste är att de Växjöborna som ska få sysselsättning får en individanpassad sådan. Det är egentligen precis som det brukar vara med moderat politik. Det viktiga är inte vem som utför det utan att man får en bra, bra service på, eller, eller en bra tjänst som levereras till de som behöver det. Ja, jag är glad att Blågröna Växjö har en sån inriktning att vi, vi tror att den den Växjöborn ska stå i centrum. Eh, och eh, vi prioriterar de sociala företagens möjligheter, men, men här är det faktiskt så att vi, vi behöver gå vidare på ett sätt som gör att fler kan få erbjuda sysselsättning och inte bara två kolosser. Så att säga. Eh, Roland, du ska få ge dig i kast med, med regionens utmaningar. Jag vill passa på här nu när jag har chansen att också tacka dig för att du hoppade in i riksdagen och gjorde det med en sådan bravur som jag har förstått att du har gjort. Och nu ska jag dessutom följa med dig bort till regionen eftersom jag ska på möte om världens samordningsförbund och hur vi kan samarbeta i länet om sysselsättningsfrågor. Tack så mycket för idag. Ja, och jag får tacka för att du vågade släppa detta spännande uppdrag till mig. För det var roligt och lärorikt och jag hoppas att det gjorde lite nytta också. Ja, Tack så mycket. Ja, det har jag att det har gjort. Ha det bra.